Hej på er! Tänkte säga någonting kort om försäkringsrätt och tänkte inleda egentligen här med att definiera olika försäkringsområden. Och sen tittar jag i en separat film på lite generell lagreglering kring själva försäkringsavtalet. Det följer då efter den här lektionen sen. Men vi börjar med att titta lite på olika typer av försäkringar. Och konstatera att det finns en väldigt stor grupp av försäkringar som vi egentligen kanske inte tänker så jättemycket på som försäkringar, utan vi tänker på dem som ja, kanske främst kopplat till politik av olika slag. Och det är socialförsäkringsområdet. Det här är en typ av offentliga försäkringar som till väldigt stor del är skattefinansierade, det vill säga att de betalas av skattemedel. Och sen finns det i vissa av dem inslag av privatfinansierade delar också, där det kanske är en del som är skattefinansierad och en del som är privatfinansierad. Till exempel har vi sjukförsäkring. Det tillhör det här socialförsäkringsområdet. Om jag är sjuk så får jag pengar. Om jag inte kan jobba så får jag pengar för det. Och det är en form av försäkring som jag kvalificerar mig för till genom att jag arbetar eller jag studerar. Eller så. Sen har vi ett socialförsäkringssystem som även täcker in om man inte arbetar, till exempel då är sjuk. Och så. Men sjukförsäkring är en väldigt stor del inom socialförsäkringsområdet. Sen har vi föräldraförsäkring. Om man ska vara föräldraledig så får man ersättning genom föräldraförsäkringen. Vi har en arbetslöshetsförsäkring och den är till viss del privatfinansierad så tillvida att man får betala pengar för att vara med i en arbetslöshetskassa. Det är inga jättestora summor det där egentligen det rör sig om, men det finns skattefinansierade delar utav det systemet också. Och sen har vi pensionsförsäkring. Det kanske man inte alls tänker på att det är en försäkring. Och egentligen så känns det kanske lite konstigt att prata om det som en försäkring. För att en försäkring ska ju på något sätt vara någonting som vi i de flesta fall inte vill använda. Alltså om vi har en sakförsäkring, vi kommer till det sen, vi försäkrar vår bil. Så vill vi ju helst inte att bilen blir stulen, till exempel. Men om den blir det, ja, då ska vi få ersättning. Pension, ja, vi vet att vi ska bli pensionärer om vi får leva så länge. Men ändå så kallar man det här för en försäkring och som tillhör då socialförsäkringsområdet. Det här området är väldigt intressant att studera och jag nämnde innan att det finns politiska aspekter i det här. Det finns tydliga politiska skiljelinjer här mellan om vi tänker svensk politik så tänker vi en mer vänsterorienterad politik. Där man generellt sett står för ett större socialförsäkringssystem och en mer högerorienterad politik som kanske står för ett mindre socialförsäkringssystem där man istället har privata försäkringar som vi kommer till sen. Intressant att jämföra Sverige och USA i det här perspektivet. USA kan de flesta lite grann om och amerikansk politik är lite spännande att följa. Så amerikansk politik ligger generellt sett väldigt mycket längre till höger om vi tänker på den politiska skalan än vad vår svenska politik gör. Och det här syns bland annat på socialförsäkringssystemet i USA där man inte alls har samma sjukförsäkring. Vi har under många år nu haft en president i USA som heter Barack Obama som har försökt att på olika sätt implementera någonting som man kallar Obamacare. Och det är en form av socialförsäkring, det är en form av sjukförsäkring som ska gälla för alla amerikaner. Annars har systemet i USA byggt på att man har privata sjukförsäkringar. Så Obamas steg där är ett sätt att försöka närma sig då försöka dra politiken och försäkringsområdet lite åt vänster på den politiska skalan. Så lyckas väl det sig och så där just nu. Avtalsförsäkringar ska jag inte säga så mycket om. Det här är vanligen en försäkring som till exempel förhandlas fram genom
ett möte mellan arbetstagarorganisationer och arbetsgivarorganisationer, alltså mellan fackförbund och arbetsgivare skulle man kunna säga, eller organisationer som organiserar arbetsgivarna. Då kan man komma fram till i bättre villkor än det som finns i socialförsäkringssystemet. Så man kan säga att man kompletterar socialförsäkringssystemet med delar som kanske gör det ännu bättre, ännu mer fördelaktigt för de anställda. Och det är olika avtalsförsäkringar. Sen har vi privata försäkringar och det är ett väldigt stort område. Mellan enskilda rättssubjekt, till exempel du och jag, vi är enskilda rättssubjekt som fysiska personer. Det kan också vara en juridisk person, alltså till exempel ett bolag, ett aktiebolag till exempel. Ja, och då mellan enskilda rättssubjekt och ett försäkringsbolag. Det är den privata försäkringen. Och då har vi ett stort område som heter sakförsäkring. Till exempel en bilförsäkring. Alltså vi försäkrar en viss sak. Vi har hemförsäkring. Vi försäkrar ett hem och all egendom som finns i hemmet. Och då ska man veta att det inte bara är när egendomen är i hemmet som den är försäkrad. Utan har man en hemförsäkring så kan det även täcka om man till exempel blir av med sin dator när man inte är hemma och så. Inte bara om man har inbrott hemma och någon stjäl ens dator. Och sen har vi personskadeförsäkringar. Där man kan försäkra sig mot en invaliditet till exempel. Man kan försäkra sig mot om jag förlorar höger arm så får jag si och så mycket ersättning för det. Man kan nämna här också livförsäkring, det tror jag inte jag har med, men livförsäkring är en annan sån här privatförsäkring som man kan ha. Som om jag dör så får mina anhöriga som jag då har bestämt vilka det ska vara som är förmånstagare till min livförsäkring, får de ett visst belopp. Hur mycket de får, det beror på vad jag har avtalat med det privata försäkringsbolaget. Och ju högre ersättning jag vill att de ska få när jag dör, desto högre premie får jag betala. Så, det är livförsäkring. Ansvarsförsäkring, det är olika typer av försäkringar där någon annan går in och tar över ett, till exempel skadeståndsanspråk. Om jag orsakar en trafikolycka så att någon person blir skadad, så kan det bli väldigt, väldigt kostsamt för mig som privatperson om jag ska stå för rehabiliteringskostnader, förlorad arbetsinkomst, invaliditetsersättning. Massa sådana olika saker som man kan komma att kräva mig pengar på om jag orsakar en trafikolycka. Därför, och det är dessutom så här då att jag kanske inte har så mycket pengar. Så att det där offret, vill jag säga, den som har skadats av min trafikolycka kanske inte får någon kompensation för att jag inte kan betala. Och därför så finns det just när det kommer till exempel trafikområdet, någonting som heter trafikförsäkring, som är en obligatorisk sån här ansvarsförsäkring som man måste ha på en bil för att få köra den bilen. Noga med det när ni skaffar bil någon gång, att se till att den är trafikförsäkrad. Sen kan man ju ha den sakförsäkrad också, alltså som en bilförsäkring. Det är en annan sak, det är ingen ansvarsförsäkring, det är en försäkring mot skada på bilen till exempel. Ja, försäkringstagaren betalar en premie som beräknas utifrån risken för skada och skadans omfattning. Det är till exempel dyrare att försäkra en dyr bil i ett område med hög kriminalitet än en billig bil i ett område med låg kriminalitet. Här väger man in massvis med olika aspekter. Tanken är ju att försäkringsbolagen ska tjäna pengar. Och försäkringsbolagen gör då en kalkyl. Okej, hur mycket pengar behöver vi få in för att kunna täcka ersättningskraven som vi kommer få på oss. Och dessutom så att vi kan göra lite vinst. Ganska mycket vinst. Och premien, ja, befinner man sig i en riskgrupp. Till exempel inom trafikområdet, vi kan ta det igen. Det är dyrare för unga att ha en bilförsäkring än för äldre. När man fyller i en trafik eller en bilförsäkring så får man svara på lite frågor och det får man alltid göra. En av de frågorna brukar vara, är någon som ska köra bilen under 25 år?
Och det har att göra med att man har sett då en riskfaktor i att låta unga människor köra bil. Och så är det. Det här med att bo i områden med hög kriminalitet och så, det kan kännas oerhört provocerande att man ska behöva betala mer, en högre premie för det. Men ja, så ser systemet ut och det bygger helt enkelt på att försäkringsbolagen måste ta ut pengar i förhållande till vad de tar för risk. Plus att de ju såklart vill göra en vinst. Och sen betalar skadelidande en självrisk när det väl har uppstått en skada. Och den kan vara lite olika hög, det får man titta i sitt avtal man har. Bra, som sagt var så kommer det en film också om den generella lagregleringen kring själva försäkringsavtalet. Tackar.